Hur länge som måste vi nu Sampe och välkomna ska ni vara till min Guldtuben-video 2016 i år. Just nu är jag och min brorsa på väg till Guldtuben. Det är lite så här förmingel innan Guldtuben liksom riktigt börjar. Ja, jag kommer ta med på en vlogg under hela Guldtuben, så det ska bli riktigt kul. Så vi kör! Ja, så nu är vi på väg till Guldtuben, jag och min brorsa, och det ska bli riktigt kul. Där har min brorsa. Ja, det är något så här förmingel. Så sen började galan, röda mattan och grejer, det ska bli riktigt nice. Så vi ser verkligen fram emot det. Min brorsa ska testa lite konstiga, vad heter det? Beanboozen. Ja, precis. Den där. Ja. Om du vill vara en riktig man. Det kan vara en äcklig, en god, så hugg i då. Yes, prank bro. Smakar det? Smakar det ingenting. Smakar ingenting, det måste smaka någonting. Men du fick en bra antagligen. Jag har hundra. Åh nej, nu måste jag ta det. Ta det. Nej, men, vad kan det här vara då? Man kan det lukta om det känns lite. Kom igen, kör. Vad kan det vara? Jag vet inte. Jag tar det. Det där måste vara äcklig. Jag fick en hundra. Fan vad äcklig. Just a prank bro. Jag tror jag har en äcklig. Så här, vi slängde kartongen. 4, 3, 2, 1. YouTube alla pratar om. Välkommen till
dagens humorkanal är Keyyo! Städar mitt rum med tre. And the winner for best action is The Best Boy. Lilla video här, där jag klippte upp lite klipp från allt jag filmat från Guldtuben och förminglet och allt vad det var. Och ni får gärna supporta med en like och ni kan gärna dela videon till vän som ni tror gillar Guldtuben eller skulle vilja se en sån här video. Och glöm inte att prenumerera om ni är nya på kanalen, så syns vi i nästa video. Peace!